God morgon. Klockan är 07.40 kanske. Och idag är det den 14 andra, så det är Alla hjärtans dag. Och jag ska ut på en skidtur med min kompis Hanna uppe på fjället. Och jag hade tänkt att ni skulle få följa med. Och jag bor ju numera i Lillehammer, Norge. Så jag tänkte att ni skulle få följa med en dag. Och kanske en helg. Vi får se. Men nu på fjället. So, here it goes. Well, she's all you'd ever want. She's the kind I'd like to flaunt and take to dinner. But she always knows her place. She's got style, she's got grace. She's a winner. She's a lady. Oh, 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 she's a lady. Talking about that little lady. And the lady is mine. But she's never in the way. Always something nice to say. What a blessing. På skidtur. Fika. Så där åker man svensk. Som väljer att bli kvar i regniga Falun med 2,5 kilometers snöspår. När vi har typ, jag kan väl åka skidor till Trondheim i princip. Så mycket spår har det dragit. Helt sjukt fint.